Men vad fan? Den åker ju för fan ner för i helvete. Vad fan vill du? Vad vill du? Vad vill du? Vill du något? Vill du något eller? Ha? Vill du bråka? Nej, just det. Jävla fegig. Men vad fan? Den åker för fan ner för i helvete. Vad fan vill du? Vad vill du? Vad vill du? Vill du något? Vill du något eller? Ha? Vill du bråka? Nej, just det. Jävla fegig.